Mattias Hansson. Du var ju egentligen papperstidningsjournalist. Men så träffade du internet. Kan ja. du berätta vad, vad hände? Ja, Det var en sällsam upplevelse. Jag hade läst om internet just eftersom jag var pappersjournalist. Jag hade läst i pappersmedia om det här fantastiska internet. Jag blev så oerhört sugen på det här för att uh, uh, jag förstod att där skulle man kunna träffa andra med eventuellt liknande smala intressen. Och började fundera på hur, ska jag i, alltså hur i hela fridens namn ska jag komma åt internet? Var finns det någonstans? Det kommer tydligen ur telefonjacket och in i datorn men jag har inget i mitt telefonjack och ingenting i min dator. så att jag tog reda, Detta var i början av 90-talet jag tog reda på då att på KTH, på Kungliga Tekniska Högskolan i Stockholm så fanns det internet. <laughs> och via en bekant som hade en bekant som studerade på KTH då så kunde vi få komma in i en datasal en kväll. Han vågade inte ta dit oss på dagarna, det tror inte han fick för lärare och så. Men en kväll, en mörk kväll, så fick jag komma med honom dit och han kopplade upp en BBS, alltså en Bulletin Board System. Alltså en textbaserad blogg kan man säga. väl Bäst. <laughs> Förklara det med. Och, eh, han frågade vad jag blev intresserad av och jag sa att jag var intresserad av eh, musik. Och då hittade han någon BBS som behandlade musik och så frågade han om det något speciellt band eller artist jag är intresserad av. Och eh, då var jag väldigt eh, fascinerad, intresserad och begeistrad i ett amerikanskt rockband som heter Dinosaur Junior som jag är sig fortfarande är väldigt begeistrad i. Mm. Men det var det jag kom på. Säg till honom då. Så sa han "Nej, du gillar Dinosaur Junior. Då ska vi se om det finns fler som gör det här. Och så hittade han eh, på det här internetet eh, andra människor som var intresserade av just det här bandet. Och då kunde jag med samma chatta med dem där. Och, och, och var fanns de någonstans? Ja, de fanns i olika länder minns jag. Jag minns att det fanns en i Hongkong och en i Nordamerika någonstans. Och bara det räckte för mig. För att, för att då, då liksom poletten ramlade ner med en gång. Det är ungefär som idag när du ser folk få testa virtual reality-glasögon. Innan är det många som säger nej det ser löjligt ut. Ska jag ha dem där på mig? Och liksom, det, är, det, är, det är för grej med det, det är bara en fluga. Och sen får man testa och så måste man säga att jag fattar. Någonting kommer det bli av det här. Så kände jag då med min första internet-encounter också. att det här är Om jag som har ett sånt trivialt intresse som rockgruppen Dinosaur Jr kan träffa andra i datorn på det här sättet. Hör till saken att det var väldigt svårt i Stockholm på den tiden att hitta någon som var intresserad av Dinosaur Jr. Då fattade jag att eh, alla människor med massa intressen kommer kunna samlas här och göra saker tillsammans. Och det kommer det vara en sån kraftig. Uh, så det var en uh, love at first sight kan man säga. <laughs> vem var du då? Alltså, när du gick in i det rummet? Liksom. Uh, vem, vem var du då? Var uh, jag, du gick jag, var? In, jag gick in i det rummet som en uh, skrivande uh, journalist och redaktör. Jag var då redaktör på en tidning som hette Zäta. Det var ett månadsmagasin. Det var Jan Stenbecks första stora mediesatsning i Sverige var tidningen Z. Det var en politisk satirtidning. Och, uh, dit rekryterades jag från Nöjesguiden. Jag var chefredaktör på Nöjesguiden. Och, uh, Stenbeck ville föryngra tidningen Z. Och, uh, då fanns det inte så många ställen att titta på. Och de tittar på var, finns det något ungt media i Stockholm med någon ung människa. i Nöjesguiden. Och där sitter någon som heter Hansson. Ta honom! Så jag fick erbjudandet att ta över den här politiska satirtidningen. Jag var ganska ung, jag var 22 eller 23 år. Kan du berätta om erbjudandet? Erbjudandet var ett klassiskt steinbeck erbjudande uh, Hansson, vi vill att du ska komma hit och göra den här tidningen. Du får dubbelt så mycket i lön som du har nu och en bil. Och fria händer att göra om tidningen sätta. Och de tre gärna tillsammans. Uh, Dubbelt så en bil och uh, uh, friheten att göra om tidningen. Jag, jag ska i ärlighetens namn erkänna att det var det sistnämnda som lockade mig mest. Det, det, det fick mig att hoppa över dit. Och uppgiften var att göra något nytt med den här politiska satirtidningen. Vi kanske inte ska vara det. Så jag, var, jag var ju också på jakt efter nya strömningar oh, i fint. samhället. Och, och när jag såg första numret av den amerikanska tidningen Wired Uh, så fattar jag att det här är grejen, det här kommer att bli stort. Ja, den tidningen, vad var det för tidning om man inte vet vad det är? Ja, tidningen Wired som ju fortfarande finns. Uh, de var egentligen först ut att prata om den digitala revolutionen. Alltså De talade om internet och uh, allt där till och där kring mm. på ett sätt som att de tog för givet att detta skulle bli en naturlig del i transformationen av mänskligheten. Alltså de, de lyfte upp det till något viktigt och betydelsefullt. Och Det fascinerade mig väldigt mycket. Jag kände intuitivt, inte minst efter den här kvällen på KTH, att de har ju rätt. Vi står inför en digital revolution. Det som kommer att hända med media och kommunikationsvägar mellan människor och och uh, stora grupper av människor med hjälp av det här. Det kommer att förändra hela världen. Och det vill jag vara med på. Så att jag föreslog helt enkelt för Stenbeck att vi skulle göra om tidningen sätta till en digital mm. livsstilstidning. Vilket på den tiden ja, det var fullständigt Då var, var minikoll ja, var det, det hetaste. Liksom, som man hade. Folk hade ju inte modem generellt sett hemma. Och, uh, men jag fick med mig honom på det. Jag åkte upp till hans sommarstuga, eller sommarslott, och eh, drog den här idén för honom och han skrockade. Och eh, tyckte att det var en bra idé för att han visste att det skulle liksom anses vrickat och han tyckte om vrickade idéer. <laughs> Men fanns det någon logik i idén? Alltså, för om att Log här, någon gång om 30 år så kommer det här slå? Men... Ja, logiken, logiken, mediamässigt så låg logiken i det faktum att, att Stenbeck gillade att chocka och göra annorlunda saker. Så det var nog den huvudsakliga logiken till att han sa ja. Att han visste att äh, folk kommer tycka att det här är helt frickat. Vi gör om en politisk satirtidning till en livstidstidning om den digitala revolutionen. Från ett nummer till ett annat. Det visste han skulle få uppmärksamhet. Det gillade han, mm. men han gillade också Logiken i det är att han var ju tidig med tekniska började inom TV, och telekommunikation och så vidare. Så Han, såg, eh, han tillbringade så mycket tid ju, och bodde ju i USA största delen så att han, han såg också detta och förstod att detta var en bra och rolig grej. Stenbeck startade ju också den första svenska kommersiella internetleverantören. Ja, det gjorde han. Ja, just det. Och det var ju lite där i samma, samma veva. Så tog han upp det på något sätt? Ja, yeah, alltså, han såg och förstod att detta skulle på något sätt gynna hans telekomverksamhet. För folk skulle nyttja mer tid i näten. Jag tror det var på den nivån då. Men det räckte ju, för att då, då, då fick vi hålla på. Och jag kan sådär i efterhand känna så här att det är också en mänsklig dragningskraft. Vissa av oss är väldigt intresserade av allt nytt. For good or for worse. Uh, jag hoppar på allt nytt. Nu när vi gör den här uh, intervjun som du just nu gör med mig så är vi kraftigt försenade för att jag har varit så intresserad av all tekniken som din kamerakille har med sig hit. Uh, Eller 360 så jag, och... ja, så jag har redan varit iväg och beställt en, en 360-kamera som, som han visade mig här precis. Och det är kanske för good or for worse, jag vet inte, jag vet inte om jag egentligen hade råd med den. Men jag blev så sugen. För det. det som jag är sugen på nu det är virtual Reality, 360-lösningar i, i, i kameraväg och så vidare. Så att jag är väldigt tänd på allt det nya. Och Det var jag även när internet kom. Jag är så glad att jag är en sån person och att jag är, att jag var det precis under de här åren. För det var ju roligt att få vara med om. Såklart. Men jag kan ju ändå ju se framför mig... att så här, Du kommer in på en redaktion. Det är en satirtidning. Det jobbar andra människor där. De har jobbat där länge. kommer en 22-åring in. här och De kanske till och med vet att han har fått en bil och dubbla lönen. <laughs> och Han säger att det här ska bli en ny typ av tidning, ja. digital tidning. Ja. Och De sitter och har inte ens en Vad... Hur reagerar de på det? Ja, det, är klart att, det är klart att den gängse skepsisen som fanns i början, mitten av 90-talet mot, mot, eller kring, internetutvecklingen och den digitala utvecklingen, den var ju utbredd. Och vi, vi känner till alla de här ministrarna som sa tokiga saker, att de trodde det skulle bli en flugåsa. Det var inget konstigt heller när man eh, sonderar tidsandan. För att, eh, ingen visste ju verkligen. För oss idag, men 20 år senare, så är det ju lätt att raljera över hur kunde folk tro att detta inte skulle bli något. Men eh, som med alla, inte minst teknikutvecklingar, så är det ganska mycket som krävs innan vi ska bli eh, övertygade. så att eh, det är klart att även på, på vår redaktion så fanns det folk som tyckte att det här var, var nipprigt. Men jag skulle vilja påstå, och det kanske jag talar i egen sak, att journalister har ofta en inbyggd nyfikenhet. Som gör att det var väl mindre motstånd på en tidningsredaktion kanske än vad det var på många andra arbetsplatser. Så vad händer då? Vad va, va gör du med den här tidningen Z? Då? Jag gör den till en svensk Wired helt enkelt. Eh, och eh, Vi lånade friskt från, eh, från eh, Wired sätt att eh, se på eh, tiden, framtiden och universum. skulle jag säga. Alltså, man kunde ta sig friheten eftersom man pratade om något som inte någon kände till någonting om, så kunde man ta sig friheten och tänka väldigt, väldigt stort. Vi tänkte väl kanske inte riktigt lika stort när det kom till universum som Wired gjorde. Men, men vi kämpade hårt för att hitta folk som var eh, involverade eller intresserade i alla fall av den digitala generationen, precis som vi, för att, så att vi skulle kunna skriva om dem och sånt. Jag minns att vi hittade till första numret en nunna på Österlen som var uppkopplad, jag tror det enda hon använde var e-mail. Men bara så här, en nunna med e-mail, 1994. Det var, liksom, det var stoff för en artikel i, i den nya digitala livsstilstidningen Z-Magazine. De här gamla prenumeranterna, vad hände med dem? Ja, förvånansvärt många fortsatte. Först det var en helt annan tid. Ja, många fortsatte. Men inte överraskande många tyckte det var fullständig idioti. De, de gillade att läsa såna här skvaller från riksdagskorridorerna och sånt där som vi höll på med innan. Förvånansvärt för många stannade för att det fanns ju ändå ett grundläggande intresse i samhället för det här nya, för det började pratas om det i i, uh, I nyhetssammanhang, varenda tidning, varenda tv-kanal tog upp det här som någonting som man borde liksom vara lite nyfiken på. Ungefär som idag med virtual reality som vi är uppe i mitt, mitt nu. Kommer du med ett par virtual reality-glasögon mm. till kontoret så kommer många komma fram till det och vilja prova och testa och se vad det där är mm. för Men det här var ju alldeles i början av 90-talet, mm. 93-94. Mm. Eh, då hade ju ingen internet. Nej. Så, så varför skulle man läsa den här tidningen? De få som hade tillgång till internet... Den största gruppen läsare och personer i samhället i början av 90-talet hade ju inte tillgång till internet. Men intresset var ganska stort och gryende. De som hade tillgång de var egentligen intresserade av en enda sak, De var intresserade av att hitta coola webbadresser. adresser De behövde hjälp att hitta, för det fanns inga bra sökverktyg. Det var innan Google. Så att vad man hade mest att tjäna på det var att vara duktig på att leverera adresser. Så... Parallellt med att tidningen kom ut, att vi gjorde tidningen, så, så gjorde jag också mycket föreläsningar. Jag blev anlitad och de ringde från det ena börsbolaget efter den andra och ville att jag skulle komma och prata om internet. Men vad de ville egentligen att jag skulle prata om, det var eh, tio coola eh, www-adresser som de kunde gå till, så satt de antecknade. Och sen så skulle de hem och testa de här ställena. Så att man var som en levande google... Eh, figur som åkte runt. Och så ja, var precis. tidningen också, alltså folk, folk behövde hjälp. Folk behövde guide. Vi hade som underrubrik i tidningen, Z-Magazine, Guide till den digitala revolutionen. Så den var ganska guideinriktad, den var ganska tipsig, för det var det folk ville ha. Lite Mr Internet så verkar det ha varit. Att, om man tittar på den här boken, Nyckeln till internet, mm. som är liksom en bok om... Man ser ju på omslaget här att det är väldigt mycket framtid här. Mm. Och sen är det ju bara en beskrivning av vad är internet ja. Verkligen från grunden. Det är mycket saker här som folk inte har en aning om. Till exempel det som vi ägnar oss åt. Hur kom internet till? Ja, hur fungerar det rent praktiskt? Som mm. väldigt få internetanvändare faktiskt har koll på. Just det. Men det är ju du som ändå Skriver förordet till den här boken som är ja, första bo en av de absolut första böckerna om ja, internet i Sverige i alla fall. Ja, och medföljde disketter med den där också Just, för att man, precis, så att man skulle kunna koppla upp sig om man ville. Och det ingick i det här missionerandet. Alltså, jag hade upptäckt detta, jag tyckte det var fantastiskt. Jag ville bara att alla skulle... ju fler vi blir, den kritiska massan. Mm. Ja, där är disketten. Här, ja. Den kritiska massan. Ju här är, fler är internet vi blir, helt enkelt. Där är internet. Så har man den här disketten så kan man ja. nå internet. Ja, kan du fatta de där disketterna? Med en sån, det var guld alltså. Med den in i datorn mm. då fick du, och, en, och ett modem hemma kopplat till telefonjacket, och kom du ut på nätet. Och, eh, nej, alltså, jag, ville, jag drevs ju av det här, jag ville, jag ville frälsa helt enkelt. Mm. Uh, jag ville att fler skulle få upptäcka det här roliga. Uh, enligt temat “sharing is caring” som har kommit till senare. Så att jag och mina kompaner och medarbetare på Z-Magazine vi kämpade hårt för att sprida det här. Vi drevs av det. Vi tyckte alla att det här var roligt. Så i det här medielandskapet som fanns då, mm. vilken roll hade du? Liksom, mm. Skulle du säga i allmänhetens ögon? Ja, i allmänhetens ögon var jag nog... En Kanske inte i allmänhetens men i branschens ögon så var jag liksom en ung uppstickare. Jag var bara något år 20 när jag blev chefredaktör för Nöjesguiden. Det ansågs allmänt vara ganska spektakulärt att en så ung människa kunde bli det. För det var en av de få, få vettiga nöjesmediajobben man kunde ha i Stockholm på den tiden. Och sen blev jag chefredaktör för tidningen Säten när jag också var 22, och 23. Och det var också, så jag tror jag var en sån här ung jag vet att jag såg som en sån här ung, äh, äh, ung och lovande. Det är man ju inte längre, men då var jag ganska länge ung och, lovande. och äh, äh, Därför tror jag också att det hade liksom lite lättare att komma, i, komma undan med internetförvandlingen. För det är väl klart att den där ungdomen ska hålla på med sånt där. Det verkar vara någonting som de tycker är roligt. Ni hade ju en hemsida också? på... Mm. Mm. Hur såg den ut? Ja, det var en väldigt, väldigt enkelt. Alltså det tog sån tid för folk att ladda, uppkopplingarna var så långsamma. Så att det tog så en lång tid att ladda en bild. Så att man ville egentligen undvika att ha för mycket bilder. Definitivt inte rörliga bilder, möjligtvis någon, någon GIF, någon animation. Så men men uh, uh, det var mest en lång enda text eller, uh, länksida med med länktips mm. just. För det var det folk var mest intresserade av. Det var alltså inte som att läsa tidningen i PDF såklart och det var inte att massa artiklar från tidningen utlagda där primärt utan det var primärt en länksamling. För det var det folk ville ha, vi var som ett mini-Google, det var synd att vi inte mm. fattade att det var det vi skulle fortsätta fokusera på. Men hade, ni skrev ju om digital revolution mm. men ni gick liksom inte hela Hela vägen själva? Eller? Nej. det gick, nej, det gick, det gick inte att gå speciellt Bara det att vi var en tidning som hade en hemsida var ju liksom mm. spektakulärt. Det var inte många som hade det. Eh, och eh, gick liksom inte att göra speciellt mycket. Alltså, det var långt innan Youtube, och Google, och, och podcasts och bloggar och sånt. Eh, om vi tittar på liksom innehållet i tidningen... Du hade ju besökt Wired också i mm. San Francisco. Mm. För att liksom verkligen mm. begripa hur man bygger en kopia. Mm. Så att säga. Så ja, kan du berätta, det. vad gjorde du? Nej, alltså när det, gällde, när det gällde innehållet så vi, alltså, vi försökte blanda väldigt mycket visionerande vad vi trodde att det här skulle kunna bli. Med väldigt mycket handfast. Vi fick ha lite mer handfast i vår tidning än vad, än vad Wired kunde ha. För att, eh, de verkade utifrån Silicon Valley. De hade sitt... Kontor där när jag besökte dem, de startade ju i Amsterdam, men när jag besökte dem så, så hade de flyttat till San Francisco där de har verkat sedan dess. De, de, de verkade lite mer i medvind för de var i liksom ett samhälle som är väldigt öppen för nyheter. Och där också mycket av den digitala revolutionen drevs ifrån. Vi var tvungna att blanda visionerande med rätt mycket handfasta grejer, till exempel just hur kopplar du upp, var köper du modem, vad ska du tänka på? Så det var liksom en blandning av det här ganska övergripande visionerandet och mycket, mycket handfasta råd och tips. Och var hittar du Kiss hemsida? Ja, det finns det tydligen inte men det finns tydligen en svensk tjej som har vunnit 10 000 kronorsfrågan i Kiss som heter Salme Oja och hon har en sida. Ja, det här är ju innan google också ja. så det var ju inte att googla. Nej, det fanns ju inte. Vilket löfte hade du fått från Stenbeck? Om det här med tidningen? Ja, Stenbäck sa så här. Men, uh, uh, gör det här. Gör det här. Det låter knasigt och bra och roligt och det passar oss. Mm. Uh, så kör på. Jag stöttar det här. Ja. Så åkte vi hem igen och så gjorde vi tidningen. Och sen ett år senare då. Uh, om det var 95 eller 96 minns jag inte exakt. När vi hade gett ut tidningen i ett år. Då eh, fick jag höra på Ekot på radion att tidningen var nedlagd. Lite typiskt Stenbeck också att, att, och hans gäng där, eh, i hans ledningsvalpar som han hade. Att de tyckte det var kul att låta oss på redaktionen få reda på det genom att lyssna på Ekot för de visste att vi hade Ekot på, på redaktionen. Eh, och det var en chock för oss såklart. Samtidigt inte så stor chock som det nu kan upplevas när man berättar om det. För att när man jobbade i Kinnevik på den tiden, alltså det, var, det var så sånt där hände hela tiden. Det var, det var liksom ologikernas afton. Du hade sett det hända förut? Yeah, ja, lika ologiskt som att vi fick göra den där tidningen, lika ologiskt var det såklart att den bara helt plötsligt lades ner. När den dessutom för första gången i sin livstid gick med vinst. Så det fanns liksom ingen annan logik än att, än att de hade bestämt sig för att de skulle Eh, inte hålla på så mycket med papperstidningar, de skulle satsa mer på tv och radio. Men under de här åren så gör du ju lite, det lite andra saker där också. Mm. Jag vet att du gör ett program som heter Allt om internet på TV3 till exempel. Mm. Du är programledare mm, just det. Du det. Det var samma där, Allt om internet så, eh, som vi gjorde för TV3. Där var jag programledare och, och hjälpte till att producera detta. Och det, det behövde alltså det var, det var ytterligare ett led i den här frälsningsmissionen. Att, berätta om och få fler folk intresserade. Dels att göra någonting för de som redan var intresserade som törstade efter information om internet och dels försöka få fler att hoppa på tåget. Och, eh, avseende sök sökning och internetsökning som vi pratade om innan så är en av de populäraste inslagen i den här eh, tv-serien Allt om internet som alltså gick på TV3, var eh, när vi bjöd in lag med studenter från olika universitet som skulle tävla live i studion. På vem som kunde de fick ett sökord och så hade de varsin dator. Och sen så var tävlingen byggd på vem som snabbast kunde leta upp informationen. informationen på nätet. Den vann. Och det var så pass svårt, så att idag är det ju ja. tramsigt varför du bara googlar. Men då, då fick man vara mycket fiffigare. Och de som vann, eller han som vann den här studenten, jag vill minnas att han hade på något sätt skapat någon sorts egen algoritm. Någon sorts för, förkör till en sökmotor så han kunde söka väldigt, väldigt, väldigt snabbt. Sen så har du berättat för mig tidigare att i källaren där, på, där ni satt och jobbade med z magasin mm. så hängde det några grabbar. Just det, vi satt på Skeppsbron i ett hus som Stenbeck ägde. Där hade han en massa bolag. Vi, vi satt uppe i gjorde tidningen det fanns några andra tidningar där också. Och sen i källaren så började Z-radio sända efter ett tag. Som ju hängde ihop med det var ju att göra en sån som Richard Branson. Att Han hade tidningen Z, så skulle han ha Z-radio, sätta -radio, tv Jag har även varit med på, på konferenser där vi pratade om att göra jeans och Z-Cola. Liksom, det var hans sätt att försöka göra en Virgin helt enkelt. Och eh, I den här källaren där Z-radio satt, där fanns mer plats. Så där blev det helt plötsligt sitta ett text-tv-bolag som gjorde skulle sälja annonser på text-tv till text-tv kanalerna. Och det drog till sig en massa duktiga, ambitiösa entreprenörer. Uh, kring de här text-tv bolagen. Så där satt bland annat de första förtrupperna till Spray. Som sen blev en av de stora svenska internetboom webbbolagen Och förtrupperna till Icon, Icon Media Lab. Så både Spray och Icon-människorna de satt där i huset. Och eh, i huset skapades också någonting som heter Everyday Communication som var en vad ska man säga, någon sorts, eh, också en internetleverantör som skulle vara liksom en lite poppigare version av Swipnet och, och Tele2. Så mycket av det där hände i det där huset och sen, sen stack ju spraygänget och startade spray och ikongänget stack och starta startade ikon och så. Och eh, sen var det igång. Mm. Sen när tidningen läggs ner då? så blev du kontaktad av både Telia och posten. Just det, det stämmer. Då var det så att då hade vi hunnit komma en bit fram i 90-talet och eh, det rådde inte mer någon tvekan om att den där flugan internet nog inte var någon fluga utan det var någonting som kom, kommer att bli en del av vår, vår vardag på ett eller annat sätt. Man visste fortfarande inte exakt hur. Och då eh, hade de två stora eller två stora giganter, nämligen Posten och Telia bestämde sig för att de skulle vara med på det här tåget. och Vad man pratade mycket om då var portaler, att man ville bygga, det hänger också ihop med den mm. man, man kände att det folk behöver, det som verkligen eftersöks, det är samlingspunkter. Så man pratade om portaler. Telia pratade om att de skulle bygga en portal, Posten pratade om att de skulle bygga en portal. och de well, och de sökte folk, ja, de ville ha dit folk. Liksom. De ville ha det. det var väl ganska uppenbart att de ville ha folk som skulle använda nät, vara i näten och betala för att i näten och då ville de ha kontroll vad de gjorde. Och posten hade massa olika idéer, en av idéerna var att man skulle, om nu folk ska hålla på med det här internet, och så kommer nog handel på internet att bli stort och det kommer att bli paket och försäljning och framförallt pakettransporter och så, det ville posten vara med på. Men någon måste ju göra innehållet och det var det inte så många som kunde. Eftersom jag och mina kollegor på tidningen Z hade jobbat helt uppenbart med innehåll och tänkt på det internet så var det naturligt att de frågade oss om vi ville hjälpa till med de här. Så att vi, vi var tillfrågade båda av det som blev Telias portal, Passagen, och det som blev Postens portal på nätet som heter Torget. Vi blev tillfrågade av båda och vi valde och posten. och eh, Där fick vi sen ganska fria tyglar att jobba med innehållet. Eh, min titel blev chefredaktör och det var lite för att understryka så här, här är en person han har huvudansvaret för att dra hit läsare, tittare, användare. så Det var mitt huvudansvar. Hur kändes det som journalist? Då? att gå in i, Det här var ju inte en tidning. Nej, För mig kändes det helt naturligt för det hänger ihop med min natur som, som liksom Dels rastlös och vill göra nya saker hela tiden men också att eh, passa bra ihop med min nyfikenhet. Jag ville testa och se hur man gjorde och hur det skulle gå till. Och eh, eftersom vi hade ganska bra resurser, posten snålade inte med resurserna för att genomföra detta. Så eh, fick vi göra rätt mycket roliga grejer. Vi gjorde, vi gjorde den första stora webbserien på nätet med dramatens skådisar och SVT och så den där jag kunde man göra, det har jag knappt kunnat göra varken före eller efter. Jag har ju med en bok här som jag kan visa här. Som handlar om torget, som mm. då den här tjänsten hette. Den, den fantastiska historien om ett av världens mest framgångsrika internetprojekt heter, <laughs> heter i den här ja. boken. Eh, som du också har skrivit. Mm. Men det skulle väl heta ett Postnet från början? Var den ja, första det. idén som... Att det finns lite, I den här boken finns det lite bilder som visar att det här skulle bli ett svenskt Yahoo. Just det. Var den första idén. Just det. Så att, ja lite det du pratade om, länksamling ja. helt enkelt. Ja, länksamling, sök, alltså, det var verkligen ett sökande efter sök. Alltså, det var, alla undrade, om man, nu, om man nu väl har kopplat upp sig. Du har modemet, du har datorn. Du har mjukvaran för att komma ut. Var i hela fridens namn ska jag ta vägen? Det var det som var folkstora. stora... Och när de väl hittar någonstans att ta vägen, undrar vad ska jag göra här? När jag sitter på den här U2-hemsidan, vad ska jag göra med U2-hemsidan? Jag kan inte lyssna på musik. Det var egentligen som U2s fast på nätet. Det tyckte nog ändå folk generellt sett att det var lite fattigt. Så man sökte hela tiden efter vad blir det nästa nya. Och sen, kom ljud och sen kom ljud och bild och sen rörlig bild och så. Då började det hända. Liksom. Men att posten skulle göra det? Ja, jag vet att posten hade också vid något tillfälle en idé om att de skulle äga alla e-postadresser. Om de nu hade kontroll över folks fysiska brevlådor borde de inte också ha kontroll över folks digitala brevlådor? Så det fanns en massa olika sådana idéer. Som väl kändes naturligt för posten då. Jag minns aldrig att jag tyckte att det var onaturligt att posten var en aktör i detta. Jag ska också komma ihåg att på den tiden var posten en sådan stor och viktig samhällsaktör i Sverige med kontor mm. överallt. och så. Posten var väldigt närvarande i samhället på ett sätt som de inte är idag. Det har gått väldigt snabbt att de har liksom plockats bort från en viktig samhällsaktör på det sättet eftersom folk inte använder dem på samma sätt Såg de det framför sig tror du? Att den här ja, utvecklingen, är, vi måste nog. nog göra något åt Ja, det, det gjorde de nog. De såg nog att det här, eller jag vet att många av de som, som jobbade och duktiga människor på posten som drev de här projekten, de fattar att det här kommer att förändra vår verksamhet i, i grunden. Det är klart, mm. lätt att vara efterklok, lätt att vara bryggseglare och sitta här på bryggan och efterhand då, och säga hur man borde ha seglat. Och det är väl klart att det är lätt att tänka det att de borde ju satsa på att göra det som kanske, som, Yahoo, eller som eh, Amazon har gjort. Eller, mm. eh, men det är stora komplexa förfaranden när de där bolagen ger sig in i projekt. Så att eh, eh, både passagen och eh, torget eh, lades ju ner mm. efter några år. Men till yttermera visso, eh, alla de här tidiga internetprojekten var ju viktiga. Dels experimentverkstäder, eh, där alla fick testa och göra internetlösningar och internetinnehåll. Men också viktigt att det var stora samhällsaktörer som just Telia och posten i Sverige som gick in och visade att det här är viktigt. För då var då alla andra tvungna att följa på, för man kan inte ignorera ledarnas mm. riktning. Men hur tänkte man? Det, det hette ju torget i sist. Mm. Namnet, vad var tanken? Ja Namnet var ju ganska tydligt, det, att man ville vara en portal, man ville en samlingsplats. Så då använde man den gamla analoga liknelsen, var samlades folk förr? Jo, man samlades på torget. Varför det? Jo, för på torget hade man samlat allt man behövde. Där fanns en affär, där fanns en post, där fanns ett apotek och så vidare. Så det var egentligen bara en, en, en omskrivning. Torget.se var egentligen bara en omskrivning för en digital samlingsplats. Och, Pas ska jag bara ja. säga det. Passagen som då täljas, variantet är ju samma sak. Mm. En passage, det tänker du ofta på som en liten minigalleria. Mm. Men om man inte har varit inne på torget, mm. om man är född efter torgets <laughs> stora, stor ja. stora storhetstid. Liksom. Ja. Hur såg det ut? Man, kommer in på, man skriver in torget.se, vad på, mm. på händer sen. Mm. Alltså Det var, ju, det var ju primärt stillbilder, det fanns något som rörde sig. Vi hade något som kallades för kuben som våra amerikanska byrå kom på. Den skulle snurra och så skulle man klicka på olika sidor av den här kuben. Då skulle man komma vidare i systemet på olika sätt. Jag minns att vi hade väldiga problem med det där. Att bara få en, en, en kub att snurra runt och vara klickbar, alltså det var nästintill nästan omöjligt på den tiden. Och när vi fick det att funka så var det helt revolutionerande. Och det var de här, den här amerikanska byrån som vi hade i New York som hette Andersson Lemke som delvis drevs av svenskar. De var, de var världens mest omtalade reklambyrå på den tiden. De hade Microsoft och massa stora konton. Och de hade teknikmänniskor involverade som kunde göra sånt här. Det var magic att få en 360 graders snurrande kub på nätet. Ja. Men det visade sig ganska snabbt att det som funkade enklast, bäst och säkrast mm. var stillbilder. Det det Men en sak eh, var vi stolta över och minns att vi tyckte också var lite cool. Och det var att vi hade en ticker, en, där, en rullande nyhetsticker. Som låg på sidan, så det var en av de mest ögonfallande grejerna när du kom in. Eh, sen fanns det lite symboler som vi hade, alltså tecknade figurer och sånt som skulle vara liksom symbolen för, för, för torget och så. Men jag tror att det folk tyckte det var coolast när de öppnade sidan var den här tickern med nyheter som gick. Det var liksom på en nivå som där tekniken inte tillät så mycket helt enkelt. Det gick inte att göra så mycket såklart. Om man tittar på själva e-handelsbiten. Ja. Så gick väl inte den lyshandeln. Precis. Och det, det skämtades ju en del om varför skulle man vilja köpa någonting på nätet. Mm. Man vill ju se och känna. Och, mm. och så. Nej, alltså det var ju inga volymer. Det blev det aldrig då i början. Det blev det inte för någon. Men eh, däremot så hade vi ju e e-handel. Till skillnad från de flesta andra så var det ganska väl utvecklad e-handel. Posten var ju då en, en, en underbar aktör i detta eftersom de hade lång erfarenhet att jobba just med, eh, med hand, alltså postorderhandel. Så många av postor, de stora svenska postorderbolagen i, i knalleland då, i Allingsås och Borås och där borta, Ellos eh, och Rovels och de, de var ju med. Och de gjorde sina första satsningar eh, som jag kan minnas med, med torget. Men vi hade också matförsäljning, jag tror det var den första svenska matförsäljningen, som vi hade med NK i Stockholms mathandel. Där du kunde beställa mat på nätet, få det hempackat och hemskickat i, i NK-kassar. Och eh, det nådde ju såklart aldrig några volymer, för det var ju för få som var ute på nätet och kunde nyttja de här tjänsterna. Men det gjordes, och vi gjorde det, vi testade och vi utvecklade. Eh, och eh, det funkade. Men som med all teknikutveckling, och med all medieutveckling och med all kommunikationsutveckling så tar det alltid mycket mycket längre tid än vad man tror innan det verkligen verkligen händer. Vi kan ta sådana grejer med, som finns hos oss idag naturligt. När vi gör den här eh, intervjun 2016 så är det för de flesta av oss naturligt med Instagram och Twitter. och eh, vi tycker inte det är något konstigt med bloggar längre, och vi tycker inte det är något häpnadsväckande med podcast och så vidare. Men så länge alla de här teknikerna jag nu har ju upp fanns innan de exploderade, är ju i de flesta av de här fallen längre tid än vad de nu har funnits och varit stora. Det tar generellt sett längre tid än vad man tror. Men Du berättade ju i början om den här, din första internetupplevelse. Mm. Många svenskar har väl någon likartad upplevelse kanske första gången de är inne på torget. Ja, just det. Och då menar jag chattar mm, och att det. möjligheten att kommunicera med andra människor som bor någon annanstans. Mm. Det var ju, gjorde man ju inte. Nej. Innan internet. Det var också en av de grejerna som funkade redaktionellt bäst på torget. Eh, det fick vi både mycket uppmärksamhet för, det funkade bra, vi hade kändischatt. Just. Eh, låter fjantigt idag, det var superhett då. En känd person kom in till vår chattstudio som vi hade byggt, som egentligen var liksom som en podcaststudio. Och så kunde man få ställa frågor i förhand via e-post, här. man kunde också chatta liksom i BBS-form. Live. i realtid, live, med de här personerna. Och Det var oftast tablålagt. Tablå klockan två på fredag så kommer Tom Hjälte hit från Aftonbladet. Ställ vilka frågor du vill. Eller lill för den delen. Också. Och det, det ansågs då som spektakulärt primärt på grund av det som jag tror att du var inne på precis. Mm. Nämligen här att, liksom, att tillgången till lill du hade aldrig fått ställa en fråga till henne själv innan, men helt plötsligt kunde du göra det. Och Det var egentligen bara embryot till det som vi ser idag. Hur, hur, hur offentliga personer använder just sociala medier till exempel för att hålla kontakten direkt med sina fans. Så kända människor då var ju ouppnåeliga? Ja. Att då var man ju känd bara genom ett medium? Ja, alltså de enda som fick träffa dem egentligen lite närmare än om de stod på en scen till exempel, det var ju journalister i princip. Och Helt plötsligt så öppnades det, och det, det märkte man att det tyckte folk var väldigt roligt. och spännande. Vad tyckte de kända personerna? Ja, de tyckte också det var roligt. och Och spännande, man fattade det. Och ganska tidigt minns jag att, att bland offentliga människor som, som jag pratade med då på den tiden i mitten och slutet av 90-talet började redan tidigt se det här. okej okay, Då kan jag själv ha kontakt med... Så att När tidningarna skriver något dåligt om mig då kan jag själv sen gå direkt ut till mina fans Lyssnare, titta, användare. Och berätta hur det verkligen ligger till. Det, det var någonting som ganska snabbt eh, klickade. Och det ser vi ju vilken boom det har blivit av detta idag. Kan du berätta lite om klabbe? För jag förstår, klab av Geijerstam hade ju en egen liten sektion på torget. Ja, just det som, Det var väl ingen så här supersuccé, förutom för de som faktiskt liksom var Visst. där? Ja, just det. Nej, men det var väl ett typiskt exempel på sånt som vi kunde göra där som det, som det inte fanns så mycket det fanns ju inte så mycket att gå på eftersom allting var nytt. Och som i alla nya teknikskeden och, och, och innovationer så det enda man kan luta sig tillbaka mot är historien i andra tekniker eller i andra sammanhang. Så, så hade vi också, vi gjorde innehållet på den här digitala mötesplatsen. Men det fanns inte så mycket, var skulle vi få inspiration ifrån? Jo, vi fick vi ta inspiration för det som redan fanns, nämligen gammal media och då hade klabbe, han var ju redan då känd för sitt radioprogram rakt över disk som han hade gjort på radion. Eftersom. Och då kom en kollega till mig på torget på det fenomenalt roliga namnet vi gör, ska vi inte göra rakt över hårddisk med Klabbe? Och så får han göra det på samma grej fast han gjorde det på nätet istället. Och det var bara, bara namnet, kände jag, bara, ah, men det är så roligt, det är vi ska göra det. Och så gjorde Klabbe rakt över hårddisk. Uh, och egentligen bara exakt samma grej som man hade gjort på Sveriges radio fast på, på, på nätet. Det var, det var lite så, det var samma när vi skulle göra en webbserie, vem ska vi vända oss till? Det alltså, fanns ju ingen som var duktiga på webbdramaturgi, mm. eller fanns ju inget sånt. Så vi fick ju ringa till någon som vi kände som hade skrivit drama för SVT, som var duktiga på det. Och var skulle vi hitta skådisar och modeller och sånt? Vad ja, liksom, var finns de? De finns väl på Dramaten. Vi Vad Fröling var, hade ju huvudrollen i vår webb-tv-serie till exempel. Uh, så att, ja, man fick, vi fick lära oss under tiden vi gjorde det och sättet att göra det på det var bara att ta det lilla man kunde om, om, om tekniken och så försöka Försöka få det att hända. Ja, det här var ju under liksom det man som kallat för IT-yran. Mm. Efteråt i alla fall. Mm. Där resurserna verkade liksom vara oändliga. Mm. Kan du berätta hur, hur var det att jobba under de här åren? När alltså, allt jag, var möjligt? Och... Ja, precis. alltså... Om du jobbar med innehåll och så, så helt plötsligt du är du intresserad av idéer. Eh, innehåll, media, kommunikation. Och så helt plötsligt kommer någon att säga och säger till dig så du kan få göra vad du vill. Det är klart att du tycker det är en fantastisk tid att leva i när du, när du får höra så. Eh, som när Stenbeck bad mig göra tidningen Zäta. Alltså, gör vad du vill, bara gör mm. någonting av den som är liksom häpnadsväckande. Eller när eh, posten bad mig göra torget. Då, gör vad du vill, bara du gör något häpnadsväckande. Här är pengarna, och här är kanalen och här är distributionen. Det är klart att det är fantastiskt alltså. Det är, måste jag säga att jag är oerhört tacksam att jag fick vara med om. Uh, och det, det är, uh, vad ska man säga, det är klart att det var jätte, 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 jätte jätteroligt. Men jag tror att vi alla som var med, där vi kände ändå att det här är tidsbegränsat. Alltså det här kan inte fortsätta så här. Uh, och under den här IT Iran som så populärt går under uh, numera. Som du sa. Det, då uh, Man öste ju på såklart. Ja, det fanns ju hur många tidningar som helst som handlade om uh. den digitala revolutionen och uh. affärerna. Det uh. fanns väl så att, två gratistidningar som Stenbeck och sen, uh. senare på 90-talet. Uh. det. är klart att så alla, ville, om det. alla ville vara med och de, de, alla, alla de gamla drakarna var ängsliga och visste inte vad de skulle göra. Jag startade tillsammans med en kollega ett bokproduktionsbolag som byggde på idén om nu all den här digitala informationen måste kommuniceras och vi hittills bara har papper att kommunicera på så startar vi ett, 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 ett bokförlag som bara skrev ut pappersböcker om den digitala revolutionen. Och Det, det, det blev Ikon så intresserade av. Ikon, som då var ett, webb, ett, ett, ett av de mest hajpade webbolagen i Sverige. Från källan? Där, då. Ja, precis. De, de gick med i det bokförlaget. Och då blev Bonnier helt... Liksom, oj, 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 de där... Ikon, som tydligen är såna uppstickare här, de ska tydligen bli publicister också. Så köpte Bonnier in sig också, så det hette Bonnier Ikon Publishing. Där jag också var delägare. Det är väldigt, väldigt ovanligt, eller var då väldigt, väldigt ovanligt att Bonnier släppte in utbörningar i Bonnier-familjen på det sättet. Och där gav vi då ut ett, ett stort antal pappersböcker som handlade om den digitala revolutionen. men Du lämnar ju torget 1998. Uh -huh. uh -huh. Varför lämnade du torget? Ja då var, jag, då, då, var, då var projektet igångsatt och då var det uppe på rull och jag var sugen att hitta på nya saker. Och eh, Då var det också, då var också nätvärlden 98 var inne i en... Eh, vad ska man säga? Ett, det, var, det var som att ha friläget inne i bilen. Och ingen visste riktigt när det var dags att lägga in växeln igen. Alla kände nog att det liksom inte var läge att dra i handbromsen. Men friläget lägger vi in i nu för att vi liksom, det finns ingen riktning här. Den känslan var ganska stark i hela nät och internetvärlden då. Slut. Men det här var vi ändå lite innan bubblan sprack. Ja, för sen sprack ju bubblan då, 2000 ungefär. Och då, de där två åren innan då var det väldigt sökande. Folk undrade vad är det här, ska det bli bra? Och alla de här riskkapitalisterna som har slängt så mycket pengar över så många unga. Eh, lyckliga mottagare av pengarna. De började undra vad ska det här gå, när kommer pengarna tillbaka, och vad är det vi har gjort? Och så det, var, det var väntläge då och då kände jag såhär, ah, bra då får det bli väntläge. Då går jag tillbaks till gammelmedia så då blev jag redaktionschef på Sveriges Radio, på P3 som är mitt, mitt drömmedia. Radio har alltid varit min äh, dröm att få jobba med. Så jag blev redaktionschef på Sveriges Radio P3 som på ett sätt var liksom ganska analogt. Uh, så när bubblan spricker så är du någon annan, uh, annanstans? Ja, då är jag någon annanstans. Ja. Ja, då, då, men sen uh, Sen hon har så vill jag vara med igen. <laughs> så då uh, startade jag ett uh, contentbolag. Det första som jag minns contentbolaget för att skapa, helt inriktat på att skapa digitalt innehåll. Uh, med rörlig bild. Det var det som var grejen. Det var innan Youtube, men, men jag såg att att så rörlig bild kommer att bli grejen och någon måste skapa det här innehållet. Och eh, då gick jag till det då största tv-produktionsbolaget i Sverige som heter Jorowski och sa jag vill starta med er ett innehållsbolag som bara gör in, in, rörligt bildinnehåll till digitala kanaler. Då började också bandbredd bli bra så, så att det gick att göra det. Så då startade vi något som heter Jarofsky Media där vi bland annat gjorde det mest minnesvärda vi gjorde var väl Spermaharen, ja, som var men Det är ju en liksom historisk online. Satsning får man säga. Det är fortfarande skulle jag vilja påstå, en av de mest lyckade uh, online content i Sverige. Killinggänget uh, var då med på att skapa en, portal, en humorportal i sitt namn. Fast under namnet Spermaharen, som de tyckte var ett roligt namn. Och eh, där på den så var, skulle det läggas upp en ny sak om dagen i ett år. Alltså 365 uppdateringar. Och det var också det som jag sen gick ut och sålde. Och då sålde jag detta till sist till eh, just Passagen, Telia som fortfarande höll på. Och de publicerade detta då. Och eh, de betalade en summa som jag inte kan avslöja men som var väldigt väldigt hög. Det är fortfarande den högsta summan jag har hört för digitalt innehåll i Sverige på det sättet. Är det Sju-siffrigt, åtta-siffrigt? Jag är säkert fortfarande bunden av något avtal. Okay. <laughs> det var väldigt mycket? Ja, det var väldigt mycket och det var väldigt bra. Alla var väldigt glada mm. över detta. Inte minst Killingen som sa från början att sa, vi gör bara detta om vi får bra betalt. Och... Uh... Det dessutom skulle jag vilja påstå fort det fortfarande det roligaste som gjorts på den svenska delen av internet. Jag går och väntar hela tiden på att någon ska komma och göra något lika roligt eller roligare. Nu har det börjat komma mycket roligt, inte minst på, på Instagram. Men, men, men det finns fortfarande utrymme för roliga nätgrejer. Kan säga. Jag var ju en av de här besökarna på mm. Spermaharden. Och ni gick ju över gränsen ganska mycket. Mm. Alltså, det var ju mer än vad som man skulle yeah. acceptera idag. Ja, liksom. yeah, det var det. Och det, det, beror, det beror på ett par olika saker. Dels beror det på vår bakgrund, dels min bakgrund är inom satiren och politisk satir mm. där jag var ganska van vid att tänja på gränsen, på den satiriska gränsen. Jag har jobbat med sånt rätt mycket i mitt liv. Eh, dels på tidningen Också på Sveriges Radio när vi gjorde satirprogram som Pippi Rull och så. Men eh, så jag, var ganska, jag var ganska vitsynt när det gällde att tänja på gränsen. Och Det var ju Killinggänget också. Och Vi ville tänja på gränsen och testa var liksom gränserna gick. Det var den ena delen. Den andra delen var det faktum att, att avtalet med Passagen byggde på att de hade möjlighet att hoppa av den här satsningen vid ett par givna punkter under det här året om inte vi hade uppnått tillräckligt många besökare. Och då visste vi att för att få tillräckligt mycket besökare så måste vi få väldigt, väldigt mycket uppmärksamhet. Och uppmärksamhet får man genom att vara spektakulär. Så i samband med de här mätningarna som skulle göras för att Telia skulle avgöra om de skulle fortsätta satsningen eller inte. Så hade vi alltid en löpsedel på minst en kvällstidning. Och vad var det, vad kunde det var så att Satirgrejerna som gjordes då på Spermahagen var ju mycket drifter med kända svenska varumärken som som olika begravningsentreprenörer och möbelföretag. Också kända offentliga namn, författare, mm. filmare och så vidare. Som fick sätta, sätta hederligheten till. Eh, fortfarande väldigt roligt och fortfarande försvarbart tycker jag. Men det tyckte ju inte alla de som blev utsatta. Vi, utan vi blev ju ganska hårt ansatta. Men det går ju att hitta spermaharen på webbarchive om man, om man vill se ja, vad det till. handlar om. Det, det är nästan saker som ett det är så grova skämt ibland så och kanske inte ens att nämna dem. Nej, jag avstår från att nämna dem och får hitta dem själv. Men det är lite roligt här, vi närmar oss slutet av intervjun. Här, du, du tar över en satirtidning på papper och lägger ner den. kan man säga. Och sen så startar du den på webben mm. nio år senare. Ja, i grunden i detta, det är, det är, jag är glad för att du har noterat detta. Mm. I grunden är ju ändå... En, en gammal sån här buzzword som används mycket i början av internets uh, spridning i Sverige och världen är ”content is king”. Och, ja, det må låta som en uh, plattityd idag men faktum är att det stämmer alldeles ut med. Det är fortfarande, det spelar ingen roll vilken teknik du har. Din kameraman som är med här idag som har den här fantastiska 360-graderskameran. Han kan ha den hur mycket han vill. Det är den som gör bäst innehåll i den där kameran, vilket kan vara han. Det är den som kommer att vinna. Det är det en framtidsprofetia? Ja, nej, men det är alltid innehållet. Det slutar ändå med en bra idé, kreativa lösningar, mm. eh, en text som är bra. Du som är journalist, mm. om du skriver en bra text, om den publiceras på papper eller på nätet, det spelar ingen roll, är den bra kommer den att bryta igenom. Men jag, jag, jag är fullt övertygad om att kvaliteten alltid vinner i slutändan. Uh, nu, nu hoppar vi fram i tiden lite ja. här. Det, det är ju många år. Det här. 2002 Spermaharen. Sen mm. har du varit VD för Hyper Island. Och mm. Det har hänt massa andra intressanta mm. saker som vi dock inte kommer ta upp. Mm. Men om du tittar till 2016. Mm. Uh, till exempel Instagramkändisar och mm. komiker som har liksom egna flöden. Så här, hur, mm. Har du någon spaning liksom på hur, vart vi har hamnat? Jag skulle nu vilja säga att det finns... Jag landar tillbaka i det som vi nämnde precis. Det är inget problem för dig om vi kan starta en Instagram-kanal nu. Så den är uppe och ute om en minut. Men det spelar ju ingen roll. Det kan ju alla göra. Vi måste göra något riktigt, riktigt bra och roligt och häpnadsväckande. Du nämnde för mig om en bekant du har som är instakändis så har massor av följare där. För att eh, den här personen är eh, en karaktär. Och eh, kan vidareförmedla detta i mediat Instagram. Ja, men då funkar det. och eh, henne skulle även klara av det på en teaterscen eller på en papperstidningssida. För det bygger nog mer på hennes möjligheter att eh, kreera och eh, få ut en idé. Det är fortfarande så att det är inte tekniken eller teknikerna eller programmerarna som skapar innehållet. Men de ger förutsättningar för sådana som oss som är intresserade av att skapa innehåll att få ut det. Och i slutändan är det så att innehållet vinner över tekniken. Ja, det får bli slutorden, tror jag. Tack så mycket, Mattias Hansson. Tack för att du tog tid.